öster om Sollentroka där vi startade för ett tag sedan. Och just nu ligger vi lite i lä av Klövholmen. På väg mot Möja. Härligt väder. Vad är Pia? Pia är rakt bakom oss. Eller okay. Lite snett vänster om mig. Oj, vad fint det var här! Kolla! Bra att man kommer igenom det här. Ser ni sälklippan där? Ja, vad fint. Det är ju... Eller Johanna-klippan. Sackar in lite så får hon komma här. Har ni hört det? Det ska vara, var det ni som sa det? Att det ska vara så mycket säl nu så de skjuter säl. Jaha. Det är lite taskigt tycker jag. Känns det bra, Pia? Alltså, vi kan göra en exkursion då om vi tittar på blommorna här. Ja, eller hur? En tall. Ja, det är någon röd där uppe. Ja, klöver. Ja, det är klart jag är i vattnet. Ja, underbart med skärgården. Du tyckte att det var ovanligt mycket sådana trådalger ute när vi var i södra här. Var det framme vid Stora Skatholmen här. Vi ska ta lunch. Skyddat och fint. Det blev skillnaden inte jag satt i. Ja, lite mer. Halt. Ja, det var väldigt halt. Jaha, var det något där bak jag behövde? Det är rätt underligt det. Är det vatten i vår... Den södra spetsen på Södermöja. Ganska öppet parti och hyfsad.
den blå himlen. Kodak moment. Yes. Jag ska ta på er också. Jag ska vara på er högra sida. Lämnat Björkskär och framför oss. Vad heter de här öarna, Daniel? Melkobbarna. Melkobbarna och därefter mot Lilla Nassa. Lunch och förhoppningsvis vidare mot Gillöga. Stor kontrast mot gårdagens sjöhävning. Och starka vindar. Underbar dag. Bland öarna här. Fortfarande lite dyniga kvar sedan gårdagens starka vindar. Ja, känns det bra, Eva? Ja. Tänker du åka mellan där? Jag tänkte försöka ta passagen till vänster här. Mellan det där, eller också till höger, vi får se. Och vänster är garanterad. Nej, jag säger bara att köra vänster. Vilken? De där så. Men du tar dem på ljudet. Osäker. Det där var inte rövligt. Blåsa upp, eller? Ja, det var 2 timmar som det var lite mer. Ja. Daniel. Nu ska jag ta av. Vänta, jag släpper dig. Okay. Vad fint här det är. Ja. Jag kanske ska ta med min varma tröja. Har ni varma tröja? Vi lämnar Melkobbarna och drar mot Lilla Nassa. Rolig dag. Mm,
väldigt fin dag. Helt otroligt bra. Är det prästkoppen, Lennart? Vad sa du? Är det prästkoppen där? Ja, det är det. Stora Nassa och Lilla Nassa. Prästholmen med fyren. Västsidan av Sprickopp i sina sjöbodar. Liten skyddad vik. Ligger fint. Nu är det Jönsson, nu ser vi Gillöga där borta. Guldkobbarna har vi här nu då. Det är guldkobbarna, ja. Eller gul kanske var. Det är Jönsson där borta som är lite högre, långt borta. Vad sa du? Nästan rakt för över så är den lite högre. Ja, är det, vad är det? Det är Jönsson på Gillöga. Ja, okej, okay, det är Gillöga. Häftigt. Eller möjligen stora. Stort här. Ja, Gillöga. Målet får vår veckotur här. Det är en roskar. Fina fågeln. Här bakom, eller minst den är satt. Kommer inte igenom. Det är återvändsgränd, verkar det som. Det är återvändsgränd. Ja. Det är okej, vi får backa lite här. Närmast lokobbarna innan det korta språnget mot Gillöga kommer. Men lokobbarna blir lunch. Paus.
på väg österut mot Gillöga. Och vinden, vågorna snett bakifrån glider på betydligt fortare än igår. Lite mörjar bortöver, men vi hoppas på att komma fram innan det börjar stänka. Daniel, så. Och ganska fri havshorisont här. Vi är på väg mot Österskär. Kommer passera Västerskär först på nordsidan och sen mot Österskär där vi tänkte försöka hitta en tät plats. Framme vid Västerskär med diverse hus här, och nu ska vi glida lite norrut och runda på nordsidan strax här. Det gick jättefint att ta oss över öppna vattnet här, och det stänkt lite grann här, men nu börjar solen titta fram här och det blir jättefint. Mycket svan. Vi kan försöka runda det här lilla skäret. Kan du titta på oss? Hur går det här sidan då? Det här första är nog bara inte färd. Kan du runda det? Fina tältplatser vid lugnt väder. Jag ska ta den. Massor med svanar. Du, vadå? Vi har vänt västerut, eller lite sydväst från Gillöga. Det var västliga vindar och vi går tillbaka
mot så småningom Lilla Nassa. Och jag har lokobben i mitten av bilden här. Strålande morgon. Blåste lite, men mojnade. Stora öppna ytor. Jensen, östra delen av Gillöga. På väg mot Möja, fast vi har lämnat Mälkobbarna för ett tag sedan här. Vi har en passage här på 8 km öppet. Och strax efter vi lämnar Mälkobbarna så drog det igen här, så att vi ser inte land någonstans här. Så vi kör på kompass. Vi har dyningar som sakta för oss i rätt riktning, hjälper till i alla fall. Snett bakifrån. Tordmule passerade oss samtidigt som vi känner att det börjar lätta uppifrån. Det är lite, bryter igenom solen, ser du? Ja, lite grann. Ja, kul. Tordmule. Och det vi hoppas på några alkfåglar. Kommer du tillbaka? Ja. Ser du inte? Thank you.
Ja, kommit fram ur dimman, tjockan, och närmar oss yttre ljudskäret som vi har tagit sikte på. Och klickade ganska bra. Och två timmar från lunch har vi jobbat på här. Kan du gå och paddla lite närmare?